på er och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det tisdag och jag kom hem för några timmar sedan från jobbet. Jag jobbade nattpass. Jag är faktiskt ganska pigg för att ha jobbat natt. Jag tror jag behöver nog en powernap senare under dagen, vi får se hur jag känner mig. Men jag fick faktiskt en avisering från Postnord för typ en halvtimme sedan att ett paket har kommit. Och det är faktiskt precis här bredvid kiosken, så det är inte så långt att gå. Jag beställde för några dagar sedan tarotkorten, några till grejer som ska bli väldigt spännande att få testa på. Jag vet inte om man kan se något. Nej, änglakort och smitt tarot. Se. Kolla vad fin och kolla på de här. Och sen beställde jag en pendel. Jag älskar doften. Det står så här, små blå kristaller. På mattan det ser så bra i svarslös kanske. Det är pentagram. Fan. Vi kan lägga här på den här sidan. Så nu har vi klätt på oss och vi går ut och tar en liten promenad. Det börjar bli lite mörkt ute, så det är bäst att vi går ut nu. Oj, vad snabb hon var. Hur sitter du här? Jag ska berätta vad du ska köpa. Jag får se vart min kreativitet leder. Jag tror jag vill ha en sån. Ta någonting då. Vänta, jag ska ta någonting saltigt där och sen något sött. Jag sa till att du skulle ta chips. Varför gör du? Vi får se vad det är. Det är inte i Jörgen. Jag vet inte själv vad jag kommer. Nu går vi och sätter oss framför dator. Sitter för långt från kameran eller? Jag vet inte. I alla fall jag sitter här med min grön te och så äter jag dallar till det också. Alltid när jag dricker grön te så brukar jag plocka fram dallar. De här är så goda. Helt beroende av de här. Nu när jag sitter vid dator så kommer jag på faktiskt att jag inte ens köpt julklappar än. Och det är den 11 december. Jag tror att jag aldrig varit så här sent ute med att köpa julklappar. Helt sjukt. Jag har slagit nytt rekord. Men som tur är så behöver jag bara köpa en julklapp därför att jag tror det var för 3 år sedan som jag och min familj bestämde sig att inte handla julklapp till var och en. Utan man drar lott, får ett namn och så köper man bara till en person. Och så bestämde vi också hur mycket pengar man ska köpa för. Alltså jag tycker inte att julafton är något som går ut på att bara få en massa julklappar. Och få så fina saker som möjligt, utan det är ju ändå till för att man samlas som familj. Man äter god mat, man har jättemysigt. Man umgås helt enkelt. Det känns som att nu för tiden julafton har blivit bara ett stort handel. Jag tycker inte att det är riktigt rätt. Även om det är bara en julklapp jag ska köpa så har jag ändå ångest därför att jag vet inte vad jag ska köpa. Och så har jag skjutit fram det hela tiden som att det skulle ha hjälpt. Nu är det liksom ännu värre. Nu handlar det om att hitta någonting inom de närmaste dagarna för att om jag inte beställer det inom några dagar så får jag inte ens fram det innan julafton. Så jag har ju lite panik här. Jag försöker googla här och hitta tips så att jag får det gjort liksom. Det är svårare än vad jag trodde. Jag har varit jättebesviken när jag fick hem den här ryggsäcken som jag beställde hem från Zalando. För den såg så himla snygg ut på bild. Men när jag fick hem den var den inte riktigt det som jag hade önskat mig. Och så satt den jättekonstigt när jag provade den. Jag tror att det har att göra med att ryggsäcken är väldigt tjock i storleken. Som ni kanske kan se. Så det får bli en retur tyvärr. Jag tror jag ska skicka tillbaka den imorgon. Jättesynt för att jag behöver verkligen en ny väska. Och så tänkte jag testa något nytt. Att istället för att köpa en ny axelremsväska så tänkte jag testa en ryggsäck istället. Tiden har gått så jäkla fort idag. Och klockan är nog 8 nu tror jag. Så jag måste nog byta om till pyjamas, tvätta bort sminket, borsta tänderna. Och göra allt det där som man måste göra innan läggdags. Jag vill också säga tack så jättemycket att ni tittade på den här videon. Vi ses i min nästa. Hej då!